Ja, The Royal Pavilion Estate. Skapat tidigt 1800-tal. Drottning Victoria var inte så imponerad. Hon tyckte det såg konstigt och kinesiskt ut. Men här var det fest och glam när det begav sig. Kung George den fjärde står staty här utanför också. Ta gå en liten vandring här för att se all blomsterprakt som finns i denna park. Ungdomen sitter i parken, obekymrade. Nu är det en coverversion på Europes gamla hit.